Så jag känner att nu blir jag bara så här. Ja men köra och börja liksom. Ja men börja livet. Aurora började hos oss för 4,5 år sedan. Hennes resa var skakig från början. Hon har ADD. Hon fick sin diagnos efter hon hade börjat här. Sin bipolära diagnos. Om man jämför den tiden då med nu är ju alltså en helt annan värld. Framförallt har jag fokuserat på fysisk aktivitet. För mig var det absolut inte en självklarhet när jag började. Målsättningen är ju att man ska må bra och träning vart ju den stora framgångsfaktorn för Aurora. Så att bara att komma ut och börja träna och få liksom endorfiner och naturlig medicinering, det tar en väldigt långt. Någonting som ni inte får missa, det är lördag den 6 oktober. Då är Nytida med som partner på något som heter Mental Health Run. Överskottet kommer gå till psykiatrisk forskning. Och det leder till ökad kunskap och medvetenhet om psykisk ohälsa.